Med varsin spark. Och han gasar vi runt med sportquattro på 550 hästar. Kör som svin helt enkelt. Och ingen som har någonting emot det. Ja, Sverige är fantastiskt. Det ser lite oansvarigt ut. Det kör utan bälte. Det beror på att ja, vi åker på is. Och där kör man gärna utan bälte. Som ni förstår kanske varför. Valet hej och hå med karosspassningen på sportquattron. Men som en mekaniker på motorsportavdelningen sa. Det här är ingen bil. Det är ett arbetsredskap att ta sig så fort som möjligt från A till B med. Och det syns tydligt när man kikar här. Det här är en Audi U-quattro bottenplatta. Kapad 35 cm med lite eller ingen finess. Men lägre vikt, bättre fördelning av vikten och en förbättring av vridstyvheten. Vårt exemplar får nog tillskrivas en historia som en förseriebil. En experimentvagn med chassinummer 003. Vad som är lite festligt med den här civila vagnen är att den har en burbåge i sig från tillverkning. Och att den är bara godkänd i Sverige med fyrpunktsbälten och endast dem. Motoreffekten är idag på 550 hästar och det har ingen anledning att tvivla. Varför? Bestäm med gasen! Ställ upp den ordentligt innan böjarna. Åt fel håll, alltså ni får pendeleffekt. Och så växla. 8000 som har rätt moment. Det bär inte som fan. Den här motorns originaleffekt var nedtagen till 420 hästar. Men vad Hans enkelt har gjort, han har vridit tillbaka effekten. Med hjälp av en större turbo, effektivare avgassystem och så mappningen förstås. Det är helt enkelt så här en grupp E
rallymaskin ska vara. Full gas när du startar. Och sen får du se till så att den blir varm innan den kan gå på tomgång. Och de snabbaste isräkarna på isplanen ser väl upp igen. 150, ser ut som att jag inte tittar så mycket. Upp mot 170 var det faktiskt. Och det är lite känsla att kasta runt vagnen i sådana hastigheter på isen och bara stampa. Skärmarna, huven, taket och vingen med sin oljekylare där bak. De är alla i kolfiber, men dörrarna är faktiskt gjorda i plåt. Och de härstammar från en Audi 80 från tidigt 80-tal. Liksom den här vindrutan. Men just det här exemplaret är faktiskt eluppvärmt. Det behövdes inte idag, för så kallt var det inte. Och det var heller ingen riktig kärnis, noterade iskännarna. Dubben äter sig djupare ner i en mjuk vårvinteris. Men det var ändå glatt, riktigt isglatt. De här fälgarna är originalfällda till en urquattro, de 8 tum breda. Och som ni ser så är slitbanan på det här VRC-däcket, det här dubbdäcket, ganska smalt. Det gör att däcksidorna bygger ut på sidan, så du får en stabilitet i däcksidan. Och det är en fördel på en sån här vagn som går mest på tvären. Ja, titta ut på sidan och köra här. När rytmen är inne, när det går hyggligt mjukt, när man balanserar greppet med gasen och när det går fort på isen, ja, då är njutningen total. Och en annan fördel. Isåkning är en skonsam lek för exklusiva vagnar som ska gasas utan prut. Drivning 50-50 naturligtvis, diffspärr mellan axlarna och fullt diffat bak när man åker på is. Det är anledningen till den lite brutala körstilen som vagnen kräver. Roligast är när vi kommer fram till det snabba partiet vi tar på trean. Så en snabb vänster, ut på den. Snabb höger. Snabb vänster, förlåt, tvärtom ska det vara. Var är det inte? Borta.